Men vinner i alla andra bollar här. Dahlqvist vrider över ändå och skjuter. Bra bit över. Men avslutet från Wieland Islam. Andra bollen här då. Skog. Ah, bra räddning av Kossulf. Åh, titta på det här. Misslyckad utrustning. Ska hon kunna spotta in ett där? Ja, det gör hon. Det är 1-0. Men det räcker. Hon provar ändå. Ja, det är bra. Sjösten kommer runt på kanten istället. Skickar in centralt. Den är inte dum för det finns Säfström som drar andra mål. Håll hastigheten uppe! Prova skott. Ja, oh, det där är bra räddning. Stora Skog på språng och hetsar. Ja, det göms det där. Inte hemåt pass. Nej. Dessutom... Ja, den täcks undan. Faktiskt bollen, Jennifer Sjösten, nästan som hon gjorde vid 1-0-målet. Att hon tar för sig helt enkelt, bara tar bollen. Så provas det, inga grejer står långt. Så vinner man andra bollen. Tempest Marie Nordin, provar skott. Ja, den är en offensiv sådant som kommer få jobba över hela banan. Den där bollen är bra för den går mellan mittbackarna. Här kommer Jennifer Sjösten. Som... Och går på eget avslut rakt i famnen på högre. Här då för BP. Man vill få med Magaya i spel så mycket som möjligt. Kommer in i straffområdet. Tar skottläge. Inga problem för Lovisa Koss. Här då. Det gör man. Prakt skickar fram den till Andrup.